Ella här, välkommen till min YouTube-kanal. Och välkommen till flyttvlogg nummer 1. Om det är så att du har klickat in på den här videon för att du hoppas att du ska få se nya lägenheten, så kan du klicka bort, för den kommer du inte se i den här videon. Men däremot så kommer jag gå igenom källaren, vilket betyder att det kommer dyka upp minnen och pinsamheter och gamla skolfoton och massa sånt där jobbiga saker. Så det tänkte jag att ni skulle få följa med på. Tim tycker inte att man ska ha så mycket saker i ett förråd. Han tycker att ett förråd bara ska liksom kunna ställa in saker ibland. Och så. Den har jag redan gått igenom. I min rensa i lägenheten video jag gjorde i somras, så gick jag igenom alla kläder och skor och sånt och rensade ur jättemycket. Så nu är det dags att ta tag i liksom gamla saker och sånt. Tim vill ha ett organiserat förråd som inte består av så mycket saker. Ella har väldigt mycket saker som står i ett förråd. Det är trevligt att ha saker vid sidorna så man kan gå in i mitten. Jag har för mycket saker för det. Men det fixar vi nog. Ska jag kasta halva grejen, har hon lovat. Här är skor. Yes. Om man vill någon vill klut sig. Jag har de här skorna. Jag klädde ut mig dem på guldtuben någon gång. Ja, första året du var på guldtuben. Mm, klädde ut mig dem. Ja. Det kan vara, man ska låtsas att man känner. Den är genomgådd. Klänningar? Ja. Det här är då sånt som typ är off-season. Har ni sett att Ella ska dra av övrigt eller? Så att hon har ett ohälsamt förhållande till sina kläder. Kläder? Japp, den är genomgådd. Genomgådd, det låter fult. Den har jag gått igenom. Ja. Det där överkastet är jättebra under luftmadrasserna. Så att, vi inte går i hål i en till luftmadrass. Det sa du om det där tygstycket vi köpte i Spanien. Men vi kommer också ha fler luftmadrasser än bara en. Så vi ska ha det här tygstycket kvar för att vi ska ha det under luftmadrassen. Vi kan ta fram en filt som vi har. Nej, för de är inte tillräckligt stora. Det täcket som jag köpte i Spanien, det funkar för en enkel madrass. Täcke? Ja, täcke behöver vi ha kvar. För att när det kommer folk och sover över så kan man ju, måste man ju ha täcke åt dem. Ska du upp? Yes. Upp. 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 Vin! Det kan läggas på en köksgrejer nu när vi packar ihop. Så att vi inte lägger undan den någonstans. Vin. För vi har en box vin i källaren. Jag går den där ut ens. Det är vår vinkällare. Det är vinkällare. Gå ut, det är vin. Du sa det själv. Man är så paranoid när det gäller bäst föredatum. Som till och med är det på vin. Gå igenom. Kanske ta lite av det där till Spanien och så. Åh, en påse med påsar i. Perfekt. Gud vad jag har letat efter den här. Vi måste ta en minut och tänka på hur bra Tim har varit på att packa förrådet. Yes. Mamma och pappa ville ha alla mina DVD-filmer. Av någon anledning. Vill du veta vilken anledning? Ja. För att de är 60 år gamla. Och det roliga var att när jag rensade ur mitt rum i Leksand, så rensade jag ur alla mina gamla DVD-filmer. Och mamma sa, men gud, de här kan du ju inte skänka bort eller göra dig av med. Tänk den dagen du får barn. Och då sa jag, den dagen jag får barn kommer inte jag ha en DVD-spelare. Och mina barn kommer inte vilja kolla på DVD-filmer. Den dagen Ella får barn så bor folk på månen och sånt. Gå till hissen. Hur då? Jag vet inte. Detta är alltså det från källaren som jag behöver packa om och göra mig av med mycket. Hur kan det här fått plats? Jag åker upp. Herregud. Jag har hållit på och plockat nu här en liten stund och tömt tre lådor som det bara var såhär. Inget speciellt i typ DVD-filmer och sånt.
Och nu börjar jag komma liksom till lite roligare saker som är roligare att visa. Den här till exempel. Som är en kruka som jag fick inflyttningspresent av Simon Lucetti. Som han faktiskt gjorde en video själv när han gjorde i ordning. Vilket är jätteroligt. Om jag kommer ihåg så länkar jag den här nere. Annars är det bara att gå in på hans kanal och så hittar ni den. Det var kul. Den var en sån här gurka med geléhallon i, eller vad man säger. Det var en bra inflyttningspresent. Här är det mina gamla ballettsaker. Det känns som att jag behöver något faktiskt egentligen inte ha en hel låda för. Det är kul att veta om man har det. Det här får nog flytta in bland dansskor och sånt som jag har i en låda. Där borta. Här är mina tåspetsskor. Eller tåskor som man kallar det. De här är så hårda. Här är. Man skulle liksom kunna slå ihjäl dem med de här skorna. Fatta vilken respekt man måste ha för de som dansar på, ja men på operan och de som faktiskt dansar ballett. Det är helt galet. De blöder så mycket om fötterna så jag fattar inte att de går upp och går tillbaka till jobbet dagen efter. Den här fick jag av min kompis Amalia som har gjort den här själv. Den är jättefin men jag vet inte riktigt vad jag ska ha den. Här är min jordglob. Jag vet inte om jag behöver den längre. Den här skylten. Den fick jag av mina föräldrar. Efter att de hade varit hemma hos mig efter att jag flyttade hemifrån ett antal gånger. Och de klagade alltid på att det var så stökigt. Så det var väldigt roligt när jag fick den här. Så det står bättre med lite skit i hörnen än ett rent helvete. Word. De här skyltarna har man sett lite här och var på Comic-Con och på sådana mässor. Men jag köpte dem faktiskt i Thailand och tog med dem hem. Här är bland annat en med Einstein. Där det står att fantasi är bättre än kunskap. Och det håller jag med om. Och här är en med Bruce Willis. Där det står you can't undo the past but you can certainly not repeat it. Nu dök du minsann upp lite roligheter. Skolkatalog. Det här är så himla kul. Jag är så himla glad att jag har sparat alla skolkataloger. Dock så tror jag att jag har ingen från tvåan. Av någon anledning. Det här är då från gymnasiet. Jag kollade igenom skolkatalogen från grundskolan nu när jag var hos mina föräldrar och rensade ut. Oh, herregud alltså. Ska vi se. Ja, här har vi det. Ettan på gymnasiet. Ser ni vem som är jag? Helt rätt. Där är jag. Jag tycker jag faktiskt typ ser exakt likadan ut som jag gjorde. Här står jag upp. Titta, där är jag. Och så är det Elin, Amalia, jag och Maria. På rad. Helt perfekt. Jag tror att om man inte minns fel så är Sara Larsson här någonstans också. Här har vi en. Fröken Sara. Jag kommer ihåg när Sara Larsson gjorde sin audition till Kulturama. För att det var innan hon slog igenom. Alltså hon hade ju vunnit talang när hon var liten. Men det var liksom när hon var, ja men kanske 14 eller något sånt där. Och för vi hade haft ballett. Och så gick hon ut. Hon och hennes mamma kom in i salen precis när vi var klara typ. Och så kommer jag ihåg att man kände igen henne. Man kunde typ inte riktigt placera henne. Och så kom man på efter. Ja ah, men det där var ju hon som vann talang när hon var typ 10. Och sen så gick det som det gick. Coolt. Nu är det faktiskt kvällen efter. Och Tim sitter och spelar som in här i bakgrunden. Så det är därför han ropar lite. What? What? När jag... Jag ska gå in i garderoben nu. Björn boy, what? Så, nu hörs det lite bättre. När jag har kollat på så himla mycket rensning och flyttvloggar och sånt där så har jag sett så himla mycket bra tips. Och om ni har andra bra tips så får ni jättegärna skriva det i kommentarerna. Men ett jättebra tips det var att man ska liksom så här knyta, istället för att lägga ner alla kläder och sånt så ska man sätta en sopsäck runt och så här knyta ihop galgarna så här typ. Och sen sätta en gummisnodd runt. Och sen kan man bara flytta dem på en klädställning. Så därför monterade jag upp min klädställning idag. Så man har den. Och sen så är det bara att börja liksom packa ihop kläderna. Och mitt bästa flytttips. Det är att packa en väska innan flytten.
Att man packar en väska typ, och man tänker så här, okej, nu ska jag vara bortrest i 2 veckor. Och så packar man den väskan. För sen kan man börja röja var man än är. Då behöver man inte tänka på så här, ah, men okej, okay, ja, jag kan inte börja med badrummet för där har jag min tandborste och liksom sånt. Utan då kan man börja rensa garderoben om det så att man vill det. Det är ett sånt himla projekt att röja. Men det är kul. Det är roligt att röja när man vet att man kommer till någonting liksom bättre. Även fast jag självklart kommer sakna min älskade walk-in closet. Jag har alltså drömt om en walk-in closet hela mitt liv. Eller ja, hela mitt liv. Mitt liv är inte så jättelångt än. Så fick jag min walk-in closet. Så väljer jag bort den. Men ni ska nog få se. Om jag säger att det är värt att välja bort min walk-in closet för nya lägenheten så det är bra. Den lådan. Vet ni vad som är den? Det är en massa gamla modemagasin som jag har sparat för jag tänkte att jag ska börja med scrapbooking. Well, det har ju gått bra. Då har vi gått ner med det värsta i alla fall i... By the way, älskar min frisyr. I förrådet. Och det blev lite mindre saker där. Och främst väldigt mycket bättre koll på vad som ligger i vilken låda och så. All inredning är en låda, alla julgrejer är en låda och sådär. Så det känns bra. Och också sorterat ut vad som liksom inte ska vara kvar längre och så. Så nu är det bara en massa grejer här. Som jag ska ta hand om, men jag ska faktiskt sätta mig och klippa en video nu. Life of a YouTuber. Du fick se Sara Larsson. Skolfoto. Åh. Jag tänkte i alla fall tacka för mig. Och nästa flyttvlogg. Då jävlar. Då får ni hålla i er för att då flyttar vi in. Tack för att du kollade.